Tjenare, det här är The Fat Car, ni vet er premiumköttleverantör. Vi är bäst i Sverige på Wagyu och vi kommer bli ännu bättre. För det vi gör nu är att vi kommer att lansera 4 nya produkter i vårt Wagyu-sortiment. Darling Dan 7-9. Vi tar en chuck, en hel chuck. Som man gör i USA så kan man stycka ur lite mer bättre detaljer. Det kommer vi att göra nu, vi kommer att lansera det här idag. Det betyder att vi kommer att ha en poor man's ribeye eller en chuck eye steak. Vi kommer att ha Denver's eller Sabuton som det också kallas. Vi kommer att stycka ur en roast på våran Wagyu. Och sen givetvis när vi gör så här så kommer vi även att ha en Sierra steak. Så 4 ädeldetaljer som kommer ifrån chuck rollen. Så nu tycker jag att ni går in och klickar här nere och läser mer om de här fantastiska produkterna. Prisvärda som få i Wagyu. Ha det bra. Hej.